Tiotusentals är på plats i Malmö Arena för att se eliten tävla i Counter-Strike GO. Samtidigt streamar över 100 000 människor matcherna på webben. Det är första gången det hålls en Masters i Malmö. Dreamhack är då ett turneringsevent som hålls 4 gånger om året. De håller ett stort event på sommaren och vintern i Jönköping. De håller lite mindre event på hösten och våren som hålls på blandade ställen i världen. I detta året blir det i Malmö på grund av stor konkurrens mellan Astralis och NIP. Arenan våldes ut mycket på grund av att det finns mycket lätt att filma. Det här kommer att streamas till 100 000-tals människor. Så jag skulle vilja säga att det är en ganska perfekt arena nästan för syftet vi har. Det kommer att vara en mycket svår turnering med höga prispooler. Det kommer att vara väldigt spännande matcher. Och jag tror vi kan få se fram emot en väldigt, väldigt kul turnering. Kvällsposten har tagit tempen på Dreamhack Master och bland annat träffat e-sportslegendaren Emil Heaton Christensen som är manager för publikfavoriterna Ninjas in Pyjamas. Jag sitter här med Emil Christensen som också kallar sig Heaton, mer känd som det kanske. Och du är coach för NIP. Ja, det skulle man kunna säga. Eller jag är manager. Vi har ju en coach som är tränare egentligen, men det är jag som ansvarig för laget överlag. Hur lägger man upp, innan en sån här turnering, hur lever spelarna då? Alltså det är en normal träningsvecka inför turneringen, då kör vi våra träningslokaler som var i Landskrona och sitter där och går igenom, kollar upp motståndarna när de spelar, vad vi kan utveckla i vårt eget spel. Så det är mycket analys, tänk med vad vi har gjort fel innan, vad som kan hända i matchen och sen så tränar individuellt också och med laget för att komma i så bra form som möjligt. Så man tränar man också kroppen på något sätt inför sånt här eller och hur man äter och sådana saker? Nej, alltså grejen är, det är ju väldigt viktigt, men jag tror att det kommer lite skymundan att man kan göra mer än vad faktiskt alla proffsspelare gör idag. Jag tror att det kommer nog bli lite som golfen att du vet, Tiger Woods kommer ut, folk är lite så här lönfeta och går och dricker whisky på banan och sen så kommer han där som ett fysmonster och dominerar. Och det har börjat bli så liksom, våra spelare rör ju på sig, de äter inte skitmat liksom innan turneringar och sånt utan det är bättre. Det börjar komma i den trenden. Vad tror du gör någon till en bra spelare? Jag tror att det som gör någon till en bra spelare, det är först och främst passion för spelet. Det är väldigt viktigt. Och sen så viljan, det är väl egentligen som vilken annan idrott som helst. Att du måste ha viljan och vilja utveckla det. Liksom lägga upp strikta scheman med vad du vill träna på. Att du har ett mål hela tiden. För det är många som man ser som sitter och bara spelar för spelarnas skull och tror att de ska utvecklas då. Men det är riktigt så enkelt är det ju inte. Du måste ju alltid ha några mål hela tiden, så arbeta uppåt. Det gäller ju egentligen allt du gör, så att jag tror att det är det. Sen så självklart talang är en fördel också. Jo, men hur lång är uppladdningen från att liksom, från vanlig träning till att det blir någon typ av hårdträning inför en sån här grej? Runt 2 veckor innan, då brukar vi sitta hemma och börja spela någon extra timme om dagen. Mer än vad vi brukar göra. Sen veckan innan så brukar vi åka till vi har ett ställe i Landskrona som är ett litet hus då, där vi har 5 datorer i ett rum, vi har varsin säng och så där vi kan helt ostört sitta och fokusera på själva spelandet. Då. Så att veckan innan blir det spela 8-10 timmar om dagen. Och normalt är det 6-7 timmar då? Ja, kanske. Ja, ungefär. Det beror helt på. Om det är väldigt långt kvar till en tävling kanske det är nere på 3-4. Det beror helt på hur mycket man har. Hur känns det att möta publiken och du vet att det är så många som sitter och tittar hemifrån också på datorn liksom streamar? Nej, jag tycker alltså det är en känsla jag aldrig kommer bli trött på. Jag tycker det är så kul att se att e-sporten har växt så pass mycket under de här åren. Jag har ändå spelat i över 10 år nu. Så det är så kul att se att det bara växer och växer. Att det finns de här yngre på 10 år nu som ser upp till en. Och det är för mig, det värmer hjärtat verkligen. Så, ja.